Nu kör vi. Hej, Marcus Anve. Jobbar på Valtech, teknikmupp. Ska prata lite om lättrörlig teknik. När folk frågar mig på Valtech, börjar jobba på Valtech, vad har vi för sätt att arbeta? Jag brukar säga att det här är vårt sätt att arbeta. Vi försöker korta ner feedbackloopar i största allmänhet. Var vi än hittar dem. Jag började med XP en gång i tiden, början på 2000-talet, och har på något sätt kört varvet runt genom att jag faktiskt varit ute och hjälpt även stora företag med att försöka förstå, kan man få den här till att bli helskärm? Nej. Okej, då struntar vi i det. Hoppas att det går bra sen. Jag har varit ute och hjälpt stora företag och kommer fram till att en av de saker som vi glömt bort väldigt mycket, det är just teknik. Vi är fantastiska på retrospektiv, teambuilding och allt möjligt. Men någonstans är det så här, det spelar ingen roll hur lättrörliga vi vill bli om vi inte har teknik som löser det här. Hur lång är feedbackloopen i er utvecklingscykel? Många är fantastiskt nöjda om de får ner till 4 veckor. Är den 10 minuter? Personligen tycker jag att det är jobbigt om feedbackloopen för mig när jag sitter och utvecklar längre än 2 sekunder. Det vill säga, hur lång tid tar det? Jag skriver kod och jag ser effekten av att det har hänt. För 10 år sedan när vi satt och skrev Java-applikationer så var vi tvungna att starta om applikationscontainern för att få någonting att hända. Sen revolutionerade Rails-världen genom att faktiskt koden reloadade sig själv. 2 sekunder. Vilka feedbackloopar har vi då när vi utvecklar? Väldigt många skulle säga, ja, vi skriver ju naturligtvis tester. Tester är nästan den enda feedbackloopen som folk kommer på när vi pratar om det från ett utvecklarperspektiv. Men någonting som vi faktiskt glömmer bort, det är att en av de bästa sätten vi kan testa kod är att använda en REPL. Det vill säga en read, eval, print loop där vi kan sitta och skriva kod live. Ni som kommer från kompilerade språk, ni undrar vad 17 pratar han om. Och jag visar jättegärna senare, men det är helt enkelt så att där kan man skriva kod. Ni som en gång i tiden skrev basic eller något sånt där, ni vet precis vad jag pratar om. Sen är det också det här skillnaden mellan objektorienterad kod och funktionell kod. Det tog mig 15 år att förstå varför folk skriver test, varför jag tyckte så mycket om att skriva tester när jag skrev objektorienterad kod. Och det var faktiskt att det är det enda sättet att överhuvudtaget köra koden. Den minsta körbara enheten i ett objektorienterat språk, det är att det är en klass. Klassen måste instansieras, sättas upp i ett state och så vidare. Det är ganska komplext att testa objektorienterad eller att överhuvudtaget köra objektorienterad kod. Vi kapslar in den på ett väldigt sätt. Det här är en av anledningarna till att jag tror att väldigt många, inklusive mig själv, börjar bli väldigt förtjusta i funktionell programmering. Det är mycket enklare, det har mycket mindre delar. Det översta är mitt försök att komma ihåg hur Java ser ut. Någon kan säkert hitta något fel där. Det nedre är Python. Men fortfarande är det så att i Python så är det fortfarande så att det är ett syntaxrikt språk. Det vill säga att även om vi skriver en funktion så är det minst jag kan evaluera. Det är funktionen i sig. Naturligtvis så är det väldigt mycket bättre om man använder en form av Lisp. Precis. Mitt personliga favoritspråk nu för tiden är Clojure. Jag använder naturligtvis Emacs och jag håller på där. Men fördelen som vi har här, det är nämligen att vi kan, ska vi se om den här funkar. Där. Det innebär att vi nämligen kan evaluera minsta beståndsdel i språket i det jag sitter och utvecklar. Jag behöver inte ens fundera på att skriva ett test. Jag kan ställa mig bakom parentesen och säga, vad evaluerar det här till? Lisp för mig, det är Lego-programmering. Och det har förändrat hela mitt sätt att se på hur utvecklingen går till. Jag skriver väldigt mycket mindre test nu för tiden. Ni som håller på med webbutveckling vet naturligtvis att det bästa man kan göra det är att det är en sak att sitta och hålla på och reloada hela tiden. Men tänk vad mycket bättre det vore om man ändrade koden så pushades det automatiskt. Om det är så att ni håller på med något som heter ClojureScript så finns det stöd för här något som heter Figwheel. Men egentligen är det inte verktygsnamnen eller vad det betyder. Det är att börja ställa krav på feedbackloopen. Se resultatet omedelbart av det ni håller på med. Det finns en fantastisk video på det här. Bakgrunden till att jag började ens tänka på det här är att det finns en video på nätet som heter Designing on Principle av en kille som heter Brett Victor. Se den. Jag glömde bort inse att just jag inte lagt upp länken, men kom ihåg det. Fantastisk video. Nästa steg i feedbackloopen är att vi försöker bygga mindre och mindre saker. Vi har insett att det är jättejobbigt att ha stora enheter och vi försöker därför
bygga mindre saker. Vi kallar dem gärna för microservices. Personligen kan jag nöja mig med att de kallas för services så länge ingen börjar använda SOA och SOAP. Ett sätt att försöka hålla ordning på det här när ni bygger, även om ni bygger services, försök att använda de här fina varianterna från objektorientering, det vill säga att inte ärva saker, aggregera saker istället. Bygg inte i en produkt, använd en produkt. Använder ni ett CMS, försök att använda det som en källa för content och inte någonting ni baserar hela er webbsida på som ni aldrig kan flytta därifrån. Ni kommer nämligen ganska snabbt att hamna i någon form av dependency hell. Ganska enkel beskrivning. När ni börjar jobba med mikrotjänster så kommer ni förmodligen att ha kanske en, kanske två, kanske tre tjänster. Och ni kommer efter ett tag inse, vänta nu, de behöver dela på saker. Om ni väljer att stoppa de här i separata repositories så kommer ni vara tvungna att börja införa versionsnummer på dem. Och efter ett tag så kommer de att ha dependa på olika versioner av det här. Det här blir jättejobbigt. Någon kanske kom på att det här med att det var jättejobbigt att ha väldigt många små. Är det någon här som håller på med microserviceutveckling och har fått för sig att vi ska ha många små repositories? Prata med mig sen ska jag förklara varför ni inte ska ha det. Vad man kommer då vilja ha, man kommer införa en massa dumma saker som paraplyrepos. Jag skulle istället föreslå att man använder det som Facebook och Google använder, det vill säga ett stort repo för alltihopa. Ställer lite krav på continuous integration och så vidare, men ni kommer få en fantastiskt mycket bättre. Ni kommer slippa dependency hell och ni kommer kunna releasa mycket snabbare och enklare. Ni kommer kunna refakturera, ni kommer få continuous integration över hela servicen och ni kommer få faktiskt på riktigt kollektivt kodägarskap. Allt, vilket är goda, fina XP-principer. Men som jag sa från början, en av de saker vi har glömt bort väldigt mycket är enkelhet. Någonting som XP pekade på som var en av de fyra viktigaste sakerna när man skulle bli agil. Och någonting som glömdes bort, det som folk har glömt bort mest av allting. Vi pratar ofta om enkelhet när vi pratar om egen systemutveckling. Jag är lite förvånad över varför kan vi inte prata om det även när vi köper in system. Jag kan inte förstå varför det här ens är acceptabelt. Hur kan vi köpa in system som vi sen på fullaste allvar accepterar att det är nästan omöjligt att byta ut? En annan sak att fundera på när det gäller teknik är att om ni nästa gång som ni ska byta ut ett system och det är väldigt svårt att göra det, så kan ni fundera på, vem är det som betalar för det här? Ja, det är alltid nästa projekt som får betala för att någon innan har gjort ett dåligt teknikval. Det belastar nästa budget. Jag skulle önska väldigt mycket att företag istället började se till att införa någon form av livscykelanalys. Och att den som faktiskt fattade beslutet att köpa det här systemet som inte går att byta ut är den som straffas istället för de som ersätter det. Conways lag, om ni inte känner till den så är den bra att kunna. Det går helt enkelt ut på att koden kommer alltid att se ut som organisationen som byggde den. Det vill säga om ni bygger, har ni fem team som bygger en produkt så kommer den produkten att bestå av fem delar. Oavsett om ni vill det eller inte. Och det är därför som det är så himla svårt att få till någon form av agil förändring i en organisation där man redan har legacy-kod. För den var byggdes av en annan sorts organisation. Det är ju väldigt roligt då att vi faktiskt delar upp hela organisationen i IT och inte IT. För det visar ju också på hur systemet kommer att se ut. Det vill säga vi kommer få ett system som ingen förstår hur det fungerar. Och det gör också att vi hamnar i saker som outsourcing. Vi har länge outsourcat saker till Indien eller Kina, eller som när jag var på det stora telekomföretaget, när man ville gå från coastal China till inland China, för det var numera billigare. Idag outsourcar vi inte till Kina, vi outsourcar till services, stjärna AAS, PAS, SAS och så vidare. Men som en kollega sa, före detta kollega sa, byt ut AWS mot Oracle. Snart om några år så har vi massa generationer som håller på att försöka migrera från AWS. Vi är inte ett IT-company, vi är inte ett IT-företag, det är inte Facebook heller. De säljer inte IT till någon.
De har alla sina kunder på nätet. De vill ha alla sina kunder på nätet. De vill inte träffa dem. Och det påminner enormt mycket om de allra flesta verksamheter jag interagerar med nu. Till exempel andra som jobbar på banker. Bör fundera på om inte ni faktiskt vill umgås med era kunder precis så som Facebook vill. För alla IT-system som ni använder är en automatisering av en process. Och de, varenda gång som ni automatiserar en process så bör ni fundera på, går det att ändra sättet vi arbetar på eller har vi låst oss för 30 år framöver? Tack så mycket. Tack Marcus.